yes. Veamos tú, ¿va? Snor, arpa. Jag får grann. Nej, inte snor. Jaha, hon hade 2 poäng sedan innan. Nu är jag med. Du vet inte hur det Men de funkar, för att när vi kastar dem här så funkar de. Ja, det gör inte. Så vad är det som händer med människor? Jag vill testa på någon sån där. Och sen om man slår in bara på att de blir det poäng där. Nu satt jag hemma. Där märker jag det. Klubbkamraterna då? Det är tajgiskt, det ser ut som jag vill. Jag kan säga lite creepy, men jag är ändå så glad. Jag trodde du satt stolen och kom hit och hämta någonting. Det är så hände. Fråga i om i junior och senior. Det gör jag direkt. Jag sitter kvar här länge. Då hinner jag fram och tillbaka.